I Kanal 1:s partiledarutfrågning har turen ikväll kommit till Carl Bildt, Moderaterna. Aktuellt redaktionens Helena Stålnert och Lars Adaktusson ställer frågorna. God afton och välkomna till Kanal 1:s partiledarutfrågning. Och idag är det Moderata samlingspartiets ordförande Carl Bildt som ska svara på frågor. Ja, och så här 2 veckor före valet så frågar sig väl många om det väljarstödet nu ska räcka för att han ska bli statsminister. Och det är bland annat det som satirgruppen på Håret har tagit fasta på i sin beskrivning av Carl Bildt och hans parti. Vi länge stod i valet och kvalet, hur idealet ska vara i moderata drömmar, i ledaren ofattbart bra. Han ska vara lätt reaktioner, liksom Boman, då blir man populär och ha ekorpig och rättfärdig blick, liksom Adelsson, han som ändå gick. Den som kom var Bildt, det var ett chans av vilt. Hur gör man landsfader av en politisk pilt? En moderat aristokrat med profil från antiken och skorr i repliken, lätt förnäm och arrogant mäster av profil. Det är hans stil. Jag som en trist förvuxen gymnasist är vår idol, Carl Bildt. Som populist han kommer till korta, där är han borta. Ja, tvärt, det närmaste han kommer är att ej ta avstånd från Bert. Men likt en svensk Columbus har han ju upptäckt en världsdel, och han svar när vår välfärd nalkas den i öst är att i Europa finns det tröst. Ja, sån är han att kung och fosterland och eget fred försvar, sänkt skatt går hand i hand. En moderat aristokrat som överser med Bengts och Olofs besked, ty hans blick är höjd mot horisontens rand och fjärran land. Där ska han stå som statsminister då för att få knacka på. Ja, Carl Bildt, du har varit politiker i 3 decennier, säger du i en av Moderaternas valfilmer i år. Då har du inte med så mycket annat än det politiska livet. 3 decennier? Du säger det själv. Det är väl ändå att ta till. Jag har varit med om 70-tal och 80-tal och nu är vi inne på det 3:e decenniet. Det är nog riktigt om du ser det på det sättet. Är det en svaghet för en politiker att aldrig ha jobbat i det riktiga arbetslivet? Ja, jag vill i och för sig gjort ut i näringslivet. Det är en fördel och en nackdel. Det är ju den fördelen att det man gör anspråk på att kunna, det vill säga de stora politiska frågorna, om det nu är den ekonomiska politiken eller utrikespolitiken eller vad det nu är, det kan man. Men samtidigt är det så att då saknar man andra erfarenheter. Man kan aldrig vara fullständig i sina erfarenheter från alla samhällslivsområden. Det tror jag är en insikt vi alla måste ha. Nydemokrati kallar sådana som dig för politiska broilers. Ja, det är många andra som har gjort det också. Nydemokrati har ju den uppfattningen att ju mindre man kan om det man ska syssla med, desto bättre är det. Jag företräder inte riktigt den uppfattningen, utan jag tror att det här med att ta ansvar för viktiga samhällsfrågor, till exempel nu när vi ska förhandla medlemskapet i den europeiska gemenskapen, det kräver att man vet lite om vad det handlar, att man har en kompetens, ett kunnande,
Och det förutsätter att man har sysslat med frågorna ett tag också. Men hur ska du kunna veta hur vanligt folk har det på jobbet? Har du någon trovärdighet när du talar om vanliga människors vardag? Nej, men jag ska ha kompetens i de frågor som jag ska syssla med. Och det är viktigt, för det handlar ju mycket om vilken typ av politik som jag vill ha. Jag vill inte ha en politik som reglerar hur vanliga människor har det i alla möjliga sammanhang, hur man kör en buss eller vad det nu är för någonting, eller hur familjerna sköter sin barnomsorg. Där vill jag att vi ska ge så mycket av frihet till familjer, till individer och till företag som möjligt. Sen ska politiken sköta det som är kvar, det som är viktigt. Och det ska politiken sköta med den allra största kompetens. Det är där man ska ha kompetensen. Inte kompetensen att hålla på och detaljreglera enskilda människors liv. Det ska människor ha friheten att göra själva. Carl Bildt, är det korrekt att beskriva några av huvudpunkterna i ert program på det här sättet? Ja till EG, kraftig sänkning av skattetrycket, hårdare straff för brottslingar, stopp för u-hjälp till diktaturer, utförsäljning av statliga företag, kärnkraft även efter 2010, betyg i skolan och fri radio och tv. Det var ingenting som var fel i det. Så det stod bakom alltihopa det där? Ja. Det här, Carl Bildt, har vi hämtat ifrån partiprogrammet för Nydemokrati. Ja, jag tror att du numera kan hämta detta från åtskilliga partiprogram. Om du tar den där listan så är det sånt som... Hade du tagit den för 3 år sedan så hade det bara varit vi moderater som hade stått för till exempel medlemskapet i EG. Men gradvis har vi ju sett hur det som var moderat politik tidigare har blivit allmängod, så att allt fler har blivit med på det. Men det har ju inneburit att... Vi har exporterat idéer både till Socialdemokratin, till Folkpartiet, till Centern och för all del ganska mycket till Nydemokrati. Men om man jämför Nydemokrati och Moderaterna, vad är det som egentligen skiljer åt mer än att de vill ha större och snabbare skattesänkning? Ja, det som framförallt skiljer oss åt, nu är det lite svårt att veta, va? För att ibland är det lite diffust och grumligt och de har ju lite olika meningar och det går lite fram och tillbaka. Men det är ju att det inte finns någon linje i det de säger. Det hoppas ju fram och tillbaka. Vad vi har när vi talar om detta, så är det ju ett genomarbetat politiskt alternativ. Men är det i grunden samma tänkande, samma idémässiga bas för programmen? Ja, om du tar just de här punkterna så är det alldeles uppenbart det. Men sen finns det ju andra punkter där det skiljer sig högst avsevärt. Det skiljer sig i synen på politiken, skulle jag vilja säga. För mig är politik ingen krogshow, om jag uttrycker mig med en viss oförsiktighet. Utan för mig är det politiska uppdraget, oavsett om det var riksdagsman eller sitta i regering, det är ett ansvarsfullt uppdrag som ställer krav på kompetens och kunnande. Det är inte riktigt samma sak som att erbjuda sig själv som en krogshow. Det finns också skillnader när det gäller, det har väl uppenbarat sig under den politiska debatten här under de senaste månaderna, om människosyn i vissa fall. Jag tycker ibland att det finns en vårdslöshet i Nydemokratis sätt att hantera vad jag uppfattar som grundläggande etiska frågeställningar om människans värde och människans rätt. Hur kommer det sig att du och Bengt Westerberg kommer till så olika slutsatser när det gäller att använda Nydemokrati som en del av regeringsunderlaget? Jag tror inte att vi gör. Jag tror att den skillnaden är tämligen överdriven. Vi är alldeles eniga om att det vi måste sträva efter är att få en borgerlig majoritet för en borgerlig majoritetsregering. Och det tror jag också att vi har mycket goda möjligheter att åstadkomma. Har du trots allt förhoppningar om då att få med Bengt Westerberg i en borgerlig majoritetsregering? Ja, en borgerlig majoritetsregering. Även om Nydemokrati skulle bli tungan på vågen? Ja, då blir det ju inte majoritetsregering. Det faller på sin egen orimlighet. En majoritetsregering förutsätter att vi har majoritet. Och det bedömer jag att det har vi mycket, mycket goda möjligheter att nå. Och detta, det är värt att notera. Detta är ju den enda majoritetsregering som är möjlig under den kommande 3-årsperioden. Det finns ingen annan majoritetsregering inom synhåll. Och kan vi åstadkomma detta, då kan vi ge Sverige den starka regering som jag är övertygad om att Sverige behöver. För att klara ekonomin och jobbet och för att klara EG-förhandlingarna, för att nu ta 2 väldigt... Men frågan, Carl Bildt, är vad som händer om Nydemokrati blir tungan på vågen mellan blocken? Ja, då blir det en svårare situation. Men då är det min uppfattning att till att börja med så förutsätter jag att Ingvar Carlsson lämnar in. Har vi en icke-socialistisk majoritet i riksdagen, så förutsätter jag att regeringen Carlsson avgår dagen efter. Då har ju inte vänstern någon majoritet. Och då definierar jag vänstern som Vänsterpartiet och Socialdemokraterna. Rimligen måste Miljöpartiet vara med i den där röran numera också. Så Ingvar Carlsson kan inte sitta kvar till exempel för att sondera möjligheten att bilda regering? Nej, det kan han inte göra. Utan i ett sånt läge så är det ju rimligt att vi, och det har Bengt Westerberg talat om, för samtal mellan partierna hur man ska hantera det. Är du beredd att sätta dig i sådana samtal? Ja, det är klart. Med Socialdemokraterna? Ja, vi har en grundlag som gäller en regeringsform för vad exakt som reglerar det. Och när regeringen då har avgått, då sker ju samtal mellan alla partier under ledning av riksdagens talman. Och där utgår jag från att man kommer att testa alla eller diskutera alla de tänkbara och en del tämligen otänkbara möjligheter som finns i det läget. Men där är det ju min mycket, mycket bestämda mening
att har vi en icke-socialistisk majoritet i riksdagen så ska vi se till att det blir en borgerlig regering. Då kanske vi inte kan åstadkomma, eller då kan vi inte åstadkomma, som vi sa, en majoritetsregering. Men du räknar in i demokrati? I en icke-socialist, ja, det är ett icke-socialistiskt parti, det är det ju. Har vi en sån situation så är det en icke-socialistisk majoritet. Det är självklart. Däremot har vi inte en majoritet för de fyra, vad jag kan kalla, borgerliga partierna, om vi använder uttrycket på det här sättet. Men då är det min fasta förvisning om att då ska vi ge landet den bästa möjliga borgerliga regering. Och varje borgerlig regering är också i detta läge bättre än varje regering som innehåller socialdemokrater. Och detta betyder då, Carl Bildt, att du kan tänka dig att ta ansvaret för en borgerlig minoritetsregering där inte Folkpartiet ingår? Vi får se var vi hamnar. Jag ska ta ansvaret för att då tillsammans med de andra borgerliga partiledarna ge landet den bästa regering som är möjlig. Men kan du svara ja eller nej på den frågan? Om du är beredd att ta på dig ansvaret för en borgerlig minoritetsregering? Jag är beredd att ta på mig ansvaret för att landet i det läget får den bästa möjliga regering. Exakt vilken regering det är, det vet jag inte idag. Så det är, det är lite svårt. Det är lite svårt, förlåt. Ja, är det bättre då med en renodlad moderat minoritetsregering kanske än en borgerlig koalition utan Folkpartiet? Det vill jag inte säga. Låt oss diskutera om detta efter valdagen. Det blir lite spelteori nu som blir lite akademiskt när vi inte vet ingångsvärdena överhuvudtaget. För att i någon utsträckning så måste ju detta, eller till och med, det måste vara beroende av hur valet har utfallit. Och när vi inte vet hur valet har utfallit så är det svårt att ha alldeles bestämda meningar på den punkten. Ja, men väljarna har väl ett intresse av att veta ungefär? Väljarna har ett intresse av att veta, och vad väljarna, två besked tycker jag är viktiga till väljarna. Att ska vi ha en borgerlig, ska vi ha en maktväxling i det här landet, och det tycker jag är viktigt, så ska man rösta borgerligt, det vill säga man ska rösta på något av de fyra borgerliga partierna. Jag har visserligen lite tips om hur man ska rösta också inom ramen för dem. Men då kan vi få den borgerliga majoritet som ger oss möjligheten att bilda en borgerlig majoritetsregering som ger oss möjlighet att föra borgerlig politik med kraft. Inte bara att få en borgerlig regering, utan att få en borgerlig regering som kan genomföra förändring. Och det tycker jag att alla, också de som har funderat på Ny demokrati och tyckt att de rört runt lite i grytan, har anledning att fundera över. Om vi inte hamnar i det läget så är mitt andra besked att då ska vi i alla fall ha en borgerlig regering. Exakt hur den ser ut, ja, det vet jag inte. Men varje borgerlig regering är bättre än varje tänkbar regering som låter Socialdemokraterna sitta kvar i regeringsmakt. Och det nödläge som Bengt Westerberg talar om, det uppstår inte som du ser det? Nödläge, ja, det kan uppstå, det kan ju ingen utesluta. Det är ju en situation som vi haft den i Danmark ganska länge, haft den i Norge under ett antal år. Det går att leva med den också, som bekant. Danmark och Norge har inte gått under. Jag tror i och för sig att det hade varit bättre för Danmark och Norge om man hade sluppit om situationen. Men det går att klara det också. Vi ska se till att vi klarar den situationen också. Den är inte bra, men det är inte vi som avgör valresultatet. Ger oss väljarna en riksdag som ser ut på ett visst sätt och vi har en icke-socialistisk majoritet, så ska vi se till att vi får en bra borgerlig regering och bra borgerlig politik. Om nu de här opinionssiffrorna som vi har nu står sig och det också blir valresultat, så ser det ut som att du skulle vara en stark statsministerkandidat. Hur har det påverkat ditt agerande i valrörelsen? Ja, det är en sån där fråga jag ständigt får. Jag tror inte att det har påverkat, men fråga de som följer mig. Jag brukar säga att man är alltid ganska dålig på att recensera sig själv. Jag tror att varje partiledare har egentligen hela tiden, så att säga, det totala ansvaret. Tänker alltid på, åtminstone om jag talar om partiledare för de stora partierna, tänker man alltid på att den politik som jag förordar, det är en politik som jag måste kunna ta ansvar för i regeringsställning. Det är inte bara liksom att man säger rätt och annat, utan man har ansvaret för helheten och man måste kunna veta att detta kan jag stå för också efter valdagen. Också nästa år, också om två år och också, det ska vi inte glömma, i nästa valrörelse. Har du känt ett större helhetsansvar i den här valrörelsen kanske än tidigare? Jag borde kanske ha gjort det, men jag undrar om jag har gjort det. Jag har alltid försökt att känna ett helhetsansvar. Man har ju ibland anklagat mig och sagt att den där Bildt, han är inte så folklig och han är inte så populistisk och vad det nu är. Va? Det är kanske uttryck för just detta, att jag har alltid försökt att ta det här helhetsansvaret och också föra politiken med ett lite längre tidsperspektiv. Att diskutera de frågor som jag vet måste lösas under de kommande 2-3 åren och att presentera de lösningar som jag vet måste bli aktuella då. Politik är ett ansvarstagande som sträcker sig över flera år, en hel mandatperiod. Men det här med statsministerkandidaten Carl Bildt, innebär det att du också är beredd att ta på dig ansvaret för att hålla ihop en borgerlig regering under hela mandatperioden? Ja, hamnar vi i den situationen? Självklart, ja. Och det kan du lova att det kommer att fungera, att hålla ihop en borgerlig regering, även om den kommer att bestå av kanske 3 eller 4 partier? Ja, 4 är väl det mest sannolika ifall vi nu talar om en majoritetsregering. Ja,
Vi har ju nu inlett ett mycket nära samarbete kring framförallt den ekonomiska politiken med Folkpartiet Liberalerna och Bengt Westerberg. Och det var ju många som var lite sådär skeptiska och undrade vad skulle det där bli när Bengt och jag publicerade vår artikel, när det nu var i slutet av oktober förra året. Men det samarbetet har utvecklats och har fördjupats och har ju lett till att vi idag är det enda alternativ som kan stå med ett sammanhållet ekonomiskt program i den här valrörelsen. Och sen har vi också sett att gradvis så har det skett ett närmande till Centerpartiet och till Kristdemokraterna, och det innebär att vi står idag starkare som borgerligt regeringsalternativ före valet än vad jag tror att vi har gjort någonsin i modern tid. Och det tror jag inte bara min bedömning, den tror jag delas av många. Apropå det här med att hålla ihop borgerliga regeringar, får jag citera för dig, det är populärt i den här valrörelsen att citera memoarböcker. Mm. Får jag citera vad Britt Mogård har skrivit i sina memoarer, hon var statsråd då i de två borgerliga majoritetsregeringarna 76 och 82. Och hon skriver så här, att regeringssamarbetet ständigt förstördes av krypskytte och förtal. Är det vad vi har att vänta i en eventuell borgerlig regering? Nej, men visst fanns det detta. Inte minst så fanns det lite av sådär belägringsmentalitet på sina håll. Och det var ju framförallt kärnkraftfrågan som spelade denna roll. Det var en mycket, mycket inflammerad situation. Och den var besvärlig att hantera, hela denna fråga som ju delade. Men här står det inte om kärnkraftsfrågan just, utan det är en allmän beskrivning av... Jo, men du frågar mig hur det var, va? Och den fråga som framförallt var oerhört inflammerad, oerhört besvärlig, oerhört känsloladdad. Vi har glömt bort detta, va? Hur denna fråga slet isär partier och regeringar och till och med familjer. Och sådana frågor finns det inga nu alltså? Nej, kan du se någon sån? Jag kan det inte. Kärnkraftsfrågan var mycket, mycket speciell och den sprängde en borgerlig regering. Den höll på att spränga socialdemokratin. Vi löste den så småningom med en folkomröstning. Den har hållit på att leda till tumult i landet också de senaste åren. Jag tror att kärnkraftsfrågan ligger bakom oss. Den kan nu hanteras på ett rationellt sätt. Men finns det inget inbyggt i det här med koalitionsregeringar ändå som skapar så att säga motsättningar? Jo, och skapar... nej, inte motsättningar. Men du kan välja att hantera det där problemet. För att det egentligen är grundproblemet är att det finns inget parti som självt har majoritet i det här landet. Vi hade ju en lång period i Sverige då socialdemokratin hade egen majoritet. Det hade de mycket med hjälp av en gammal författning och så vidare. Eftersläpande majoritet i första kammaren. Då kunde socialdemokratin självt bestämma. Den tiden är borta. Utan nu måste vi alltid kompromissa, alltid samtala. Detta kan ske antingen inom ramen för en koalitionsregering, det är det jag strävar efter, en stark koalitionsregering. Eller så hamnar man i den situation som den socialdemokratiska minoritetsregeringen har varit under de senaste 3 åren. Det vill säga att man tvingas samtala, man får slitningarna, man får konflikterna, man får tumultet i riksdagen. Och det är ingen principiell skillnad i denna del. Och då får man leva med det som Britt Mogård beskriver här till exempel. Hon skriver också att misstänksamheten var stor, den förblev stor. Man förutsatte att de andra partierna var ute efter att lura skjortan av det egna partiet. Jo, jag tror att det var så i början av den där perioden. Men så blir det inte nu. Nej, tror jag inte. Jag tror att vi har lärt oss väldigt mycket av detta. Men här är det så att här är det i princip ingen skillnad mellan de bägge blocken. Jag ska inte hålla på och tjata om Fälts memoarer. Det har gjort tillräckligt mycket i den här valrörelsen och de är lästa av alla. Men där ser vi de problem som slitningarna i den socialdemokratiska rörelsen har inneburit. Och till detta ska ju då läggas den där parlamentariska röra vi har haft på vänsterkanten med Vänsterpartiet och med ett socialdemokratiskt parti som har tvingats till svek och svängningar under de här 3 åren och med Miljöpartiet med allt elände som det har inneburit. Så att förmågan till kompromisser, till samtalet, till förnuftsmässiga resonemang, det betyder mycket för att kunna lotsa landet fram. Men nu finns det laddade frågor även inom borgerligheten. Ja, ta Centern till exempel. Ni har ju olika uppfattningar om momsen, om energin och om Öresundsbron och karensdagarna och skatterna. Ja, vi har olika. Det finns åtskilliga frågor där vi har olika både inställning i sak och attityd. Det är ingen tvekan att även om Olof Johansson nu är med på medlemsansökan till EG, och jag tror att han är med i de förhandlingarna, jag ser inga bekymmer, men det är ju en helt annorlunda attityd. Vi har ju arbetat med entusiasm och engagemang för att Sverige ska komma med i det europeiska samarbetet under lång tid, medan Centern har tillhört tillsammans med Socialdemokraterna de som bromsat. Samma sak gäller Öresundsbron självfallet. De har en annan attityd i de där frågorna. Men jag tror att vi klarar det. Jag ser inga... Vi har nu en process fram där vi ska förhandla under de kommande 3 åren.
Och sen ska vi folkomrösta om resultatet av de förhandlingarna om medlemskapet i EG eller ej. Så här kan du lova att här är ni tillräckligt eniga då för att klara att samregera? Ja, att samregera. Däremot kan jag inte garantera att vi är eniga i varje detalj. Det ska vi inte vara. Jag vill inte begå våld på Centerns uppfattning och jag vill inte att Centern ska begå våld på min uppfattning. Jag har ett europeiskt engagemang som de kanske inte har. Och det kommer säkert att leda till en och annan diskussion oss emellan. Men vi har nu en färdplan som är gemensam. Det här gäller också socialdemokratin. Där man ju kan sätta en del frågetecken för hur det kommer gå med Europapolitiken. Men där jag tror att de, trots allt, det blir en del internt tumult där. Men jag tror att de också kommer med faktiskt. I Veckans Affärer sa du i april att du haft en ängels tålamod med Centern. Men att även dina vingar blivit skottskadade av herr Johanssons framfart. Ja, han hade skrivit en artikel i Aftonbladet dagen efter vad det nu var för någonting som vi hade, som Bengt och jag hade sagt någonting som jag tyckte kanske var. Jag har diskuterat den där molen några gånger och vi är nog ense om hur vi ska betrakta den där artikeln i Aftonbladet vid det här laget. Tålamodet finns kvar alltså? Ja, jag är en ganska tålamodig man som bekant. Ja, vi ska... Det vet väl du om ett annat. Alltså. Vi är framme vid den här programpunkten när välkända personer får ställa frågor till våra huvudpersoner. Och här kommer en fråga utifrån. Ja, jag skulle vilja fråga Carl Bildt. Du är alltså ledare för ett politiskt parti i det här landet som vill komma till makten nu vid valet. Jag undrar, vad är det som gör dig speciellt kvalificerad att leda oss 8 miljoner svenskar? Ja, det kan man fråga sig. Det är ju inte fråga om så att säga personliga kvaliteter. De kan väl ha sitt intresse i sammanhanget, må hända. Man kan hoppas det i alla fall. Det är fråga om idéerna. Ett val är ju alltid ett val mellan olika färdriktningar, olika idéer. Och jag företräder idéer som kan sammanfattas som mer av frihet för individer, familjer, företag. Ett annat syn på politiken. Men vilka egenskaper bör en statsminister ha för statsminister i Sverige? Framförallt bör han ha rätt idéer. Det är det avgörande. Alltså att jag vill ha ett regeringsskifte beror ju inte på att jag har så att säga, invändningar mot Ingvar Carlsson som person. Han kan ju vara på många sätt en hyvens människa. Jag har inga invändningar mot honom på grund av några inslag i hans personlighet. Men jag har grundläggande invändningar mot en socialdemokratisk politik som inte fungerar som till en gången tid. Och det som gör att man bör rösta på oss moderater det är ju att vi företräder de idéer som enligt min mening hör framtidens till. De frihetens idéer som befinner sig på frammarsch över hela världen. Vi tar ytterligare en fråga till Carl Bildt. Hej Carl. Du snackar om hårdare tag med ungdomsbrottslingar. Men vad gör du för ungdomar mellan 15 och 21? Ja, bland annat hårdare tag mot ungdomsbrottslingar, klara signaler till de unga människor som går över gränsen mellan rätt och fel. Att det sker en mycket, mycket tydlig signal att här har du gjort fel. Och det här ska du inte göra om. Men vad gör du för gör övrigt? De som inte, de som faktiskt aldrig börjar med det här, för det är huvuddelen. Två saker tycker jag är viktiga. För det första, jobb. Jag fruktar att ungdomsarbetslösheten nu kommer att bli mycket hög. Den börjar redan öka riktigt kraftigt. Och jag tycker det är en tragedi när unga människor tvingas gå långa tider utan jobb. Och jag kan ge en ekonomisk politik som ger företagsamheten nya möjligheter därmed nya jobb. Det är det ena. Det andra om jag bara får lägga till det utan blir allt för långrandig eller tjatig. Europa. Europa är möjligheterna. Europa är frihets- och framtidsmöjligheten för den unga generationen. Ni moderater anser att utsläppen av koldioxid är ett av de allra största hoten mot miljön. Innebär det att ni kan tänka er att begränsa bilismen? Ja, framförallt, jag tror inte vi ska begränsa bilismen i den meningen, men att vi måste stimulera så att vi får fram bilar, transportmedel överhuvudtaget, det är bussar, det är lastbilar också, som släpper ut mindre av koldioxid i framtiden. Den saken är alldeles klar. Men inte färre bilar alltså? Jag tror inte att det blir färre bilar, nej det tror jag inte. Men uppemot 40% sägs det av de här utsläppen kommer från trafiken av koldioxid. Av transportsektorn, ja. Men är det inte viktigt att man begränsar just biltrafiken? Det är ju alla miljövänner i stort sett inne på. Därför att det här handlar ju om utsläppen från fossila bränslen överhuvudtaget. Så fossila bränslen har vi delvis eller till mycket stor del i transportsektorn. Där kan vi inte ersätta det med någonting annat. Vi kan inte ha bilar som går med solenergi och sånt ännu. Vi kanske kommer dit än. Så att det viktiga är ju att vi begränsar användningen av fossila bränslen på andra ställen, till exempel i kraftproduktion, som vi kan göra bättre på andra sätt. Men man kan åka bil mindre också, Carl. Man kan också åka bil mindre, men jag tror att det är bra att åka bil. Jag tror att vi kommer ha mycket mer av transporter i framtiden. Det kan gälla tåg eller det kan gälla lastbilar, det kan gälla bilar. Därför att det ingår i hela den rörlighet över gränserna, icke minst som jag ser. Bilen är ju ett frihetsinstrument. Men bilen kan, framtidens bil,
kommer att släppa ut väsentligt mycket mindre också av koldioxiden. Men det minskar inte utsläppen idag? Det är dagens situation vi talar om. Det minskar inte utsläppen idag, men jag tror att problemen ligger framförallt i framtiden. Vi har ju talat om att man ska till och med ha ett tak på utsläppen fram till år 2000. Det tror jag vi klarar. Sen kommer den stora utmaningen när vi efter år 2000 ska följa EG-besluten och ta oss ner, säg en 20% i minskning av koldioxidutsläpp. Det tror jag inte vi klarar med dagens bilar, utan då måste vi ha en ny generation av, det är bilmotorerna det handlar om, som är mer bränslesnåla. Bättre vägar betyder åtskilligt också. Men om vi talar om dagsläget, så har ni då enligt Naturskyddsföreningen så har ni röstat emot samtliga förslag av höjningar av bensinpriset under den gångna mandatperioden. Ja, det har vi gjort. Ni vill absolut inte begränsa bilismen. Nej, jag, ingen anledning att göra det. Jag tror att det där är dum politik att hålla på att höja bensinpriser. Det leder inte till att det också är förfärligt mycket bil, men det innebär att familjerna får det svårare att klara sin ekonomi och man får det svårare att klara sig i glesbygden. Det där är dum miljöpolitik. Istället ska man se till att vi till exempel får bort de gamla bilarna. Ett förslag som jag vet inte om Naturskyddsföreningen har med i sin sammanställning som vi har är att man skrotar ut de gamla bilarna snabbare och så får vi in nya bilar. Vi ska öka konsumtionen av bilar istället. Ja, vi blir av med de gamla bilarna. Det är de gamla skrothögarna, rishögarna, om vi använder det uttrycket, som är det stora miljöproblemet. Medan en modern bil är ett väsentligt mycket mindre miljöproblem. Och om vi går 10 år fram i tiden där vi var nyss, där vi har kommit fram med bränslesnålare motorer, titta på den nya Volvon och titta på den nya Saab-generationen, det är fina bilar, så blir ju detta väsentligt mycket mer lätthanterat problem. Köp fler nya bilar, det är Moderaternas miljöpolitik. Alltså. Jag blir av med de gamla skrothögarna. Det är inte Moderaternas miljöpolitik. Men ifall du talar om just detta, ja, detta är viktigt för att klara miljön också. Men miljöorganisationerna anser ju att det ligger ett oerhört trovärdighetsproblem i detta att ni säger att vilja bekämpa koldioxidutsläppen, men ni tar inte itu med den källa som står för nästan hälften av utsläppen. Naturskyddsföreningen, ifall vi tar dem, jag vet inte om det är det som är källan. De har ju gjort en sån där ranking eller vad det nu är som inte riktigt är en ranking. Där kommer ni sist. Nej, det gör vi inte. De har faktiskt inte gjort. Nej, så är det inte. Så var det för 3 år sedan, Lars. Men när de presenterade den här gången så var de mycket noga med att säga att de tog inte ställning till det. Vi har avvikande meningar när det gäller kärnkraften, när det gäller Öresundsbron. Där tycker vi fundamentalt olika i förhållande till Naturskyddsföreningen. Men sen gav de oss ett erkännande för att vi har varit pådrivande i koldioxiddebatten. De påpekade att vi har ett förslag till energibeskattning när det gäller koldioxidskatt som är så radikalt att inte ens Naturskyddsföreningen har vågat att lägga fram det. Så att just när det gäller de här klimatfrågorna och luftvårdsfrågorna så tycker till och med en naturvårdsorganisation som vi har haft våra duster med att det är vi moderater som har varit pådrivande. Carl Bildt, enligt ert valmanifest så ska skattetrycket sänkas med 1 procentenhet per år. Det är ungefär 12 miljarder. Men i ert gemensamma program, Ny start för Sverige, tillsammans med Folkpartiet, så talar ni om 10 miljarder. Har ni fått ge er här då i förhandlingarna? Eller varför är det olika siffror? Ja, olika siffror. Jag tror inte att vi har den där siffran i och för sig i Ny start för Sverige som du anger. Men det finns ingen sån siffra exakt angiven. Jag talar om 30 miljarder. Jag talar om att det program som vi har där kan uppskattas till 30 miljarder. Det kan också, lite beroende på vad vi gör med löneskatterna, så kan det ju bli mer. Va? Vi har inte satt någon exakt siffra på löneskatten. Men det är riktigt att vår ambition är att långsiktigt försöka att sänka det totala skattetrycket med någonting som motsvarar 1% av BNP per år. Sett över en konjunkturcykel, nu blir det lite tekniskt det här. Va? Ibland går det snabbare, ibland går det långsammare. Det är men är det så att ni egentligen vill gå längre med skattesänkningarna än vad ni har kommit fram till i Ny start för Sverige? Ja, i den meningen att vi vill fortsätta. Vi vill gå längre, så småningom. Vi ser ju Ny start för Sverige som början på den nya staten för Sverige. Jag har sagt i många sammanhang att jag tror vi kommer behöva hela 90-talet för att genomföra alla de stora förändringar som vi tycker är nödvändiga för att åter få fart på Sverige, för att återupprätta Sverige som en framgångsrik industrination. Det klarar vi inte av på 3 år. Ny start för Sverige är ett mycket, mycket bra program som gäller för de kommande 3-4 åren. Denna mandatperiod med siktet inställt på mitten av 90-talet. Men våra ambitioner tar inte slut i mitten på 90-talet, de fortsätter. Men ni har kompromissat just en ny start för Sverige då? Nej, ja, det är klart att vi har gjort det i och för sig. Men i viss mån kan man ju säga att ny start för Sverige är ju på några punkter radikalare än vad vi själva har föreslagit tidigare. Vi går nu fram i ny start för Sverige med en stor sänkning av momsen. Det är nödvändigt och det är riktigt och det är viktigt att få ner den indirekta beskattningen, den här 25-procentiga momsen som vi nu har, till nivån 18-20%. Det är en mycket stor skattesänkning och den kommer ta några år att genomföra.
Men för många av dina väljare är skattefrågan just en symbolfråga. Hur tror du de reagerar när de upptäcker att redan nu på det här stadiet är du beredd att kompromissa? Nej, men detta är ju i vissa hänseenden faktiskt ett radikala. Ifall man jämför med till exempel det förslag som vi la fram i Moderat partimotion i januari, det är den här tjocka boken som jag har här, som mitt andliga materiella stöd. Om man jämför med den så hade vi där en stor sänkning av löneskatterna. Det hoppas jag att vi ska få utrymme för också i ny stat för Sverige. Men vi har inte satt någon siffra på det, därför det måste vi ha lite avhängigt av den ekonomiska utvecklingen av hur statsfinanserna ser ut. Sen har vi gått längre i ny stat för Sverige när det gäller att sänka mervärdesskatten. Och sen har vi då gått fram när det gäller framförallt, och det är det som kommer först, att sänka olika skatter för småföretagen för att få fart på småföretagsamheten för att få fram de nya jobben. Så att ny start för Sverige, det är ett bra, det är det bästa skattesänkningsprogram som har presenterats i det här landet. Enligt de senaste siffrorna från Finansdepartementet så uppskattas budgetunderskottet för nästa år till någonstans mellan 45 och 60 miljarder. Ja, hur påverkar det möjligheterna att genomföra de här stora skattesänkningarna? Det gör det enligt min mening ännu viktigare att ta fram de delar av skattesänkningarna som rör framförallt företagen. Därför att om vi tittar på, oavsett hur stora siffrorna är, va? Det kommer så mycket siffror från Finansdepartementet, Allan Larsson kan man inte liksom lita på. Men det är ett stort och det är ett växande underskott. Detta uppkommer framförallt genom att tillväxten går dåligt. Va? Det är arbetslöshet, det är sjunkande industriproduktion, det är sjunkande tillväxt i Sverige. Och det slår också i statsfinanserna. Det här budgetunderskottet kan vi aldrig spara bort, utan det kan vi bara så att säga arbeta bort. Vi måste arbeta oss ur budgetunderskottet genom att få fart på ekonomin och få fart på företagen. Och vi får inte fart på företagen och vi får inte fart på ekonomin om vi inte sänker skatterna. Så ditt besked är att budgetunderskottet, det ska ni skjuta framför er tills vidare då? Det ska vi klara av så småningom genom att få fart på tillväxten. Det är inkomstsidan. Ifall det är, säg att vi tar den här siffran 60 miljarder kronor som har cirkulerat i debatten. Rätt eller fel, men ta den som en utgångspunkt för det hela. Det går ju inte att spara bort på ett budgetår 60 miljarder kronor. Det är inte möjligt, det är inte realistiskt, det är ingen som funderar på det. Utan vi kan bara bli av med den typen av stora budgetunderskott genom att få fart på tillväxt och få människor jobb och få snurr på hjulen och återupprätta Sverige. Och man behöver inte ens minska det då för att börja sänka skatterna så att säga? Jo, gärna om det går, självfallet. Och dessutom så är det då viktigt att man är beredd att sätta besparingar i sjön ganska tidigt, självfallet. Alltså de skattesänkningar som vi ska göra, de ska vi ju spara ihop till, och det finns ju ett omfattande sparprogram också när det gäller olika offentliga utgifter i ny stat för Sverige. Men det är farligt att tro att vi kan spara oss ur bara. Vi kan inte svälta oss ur budgetunderskottet. Vi måste arbeta oss ur den här situationen. Kan du ge något konkret exempel på några besparingar som kommer redan i höst? Redan i höst? Så är det väl inte, om du menar, alltså hösten är så gott. Jaha, vi avvecklar löntagarfonderna. Det är faktiskt en besparing. Ja, den är inte speciellt stor, men den har stor symbolbetydelse, det gör vi. Men i övrigt så kommer nog inte så mycket i höst, utan de stora besparingarna kommer i budgetpropositionen. Men ni talar om att redan i höst sänka skatten på arbetande kapital, ja, eller ta bort den i redan i höst, det vill säga vi lägger förslagen redan. Och omsättningsskatten på aktier. Ja. Men detta behöver inte finansieras då innan det genomförs så att säga. Nej, de förslagen, om du genomför dem, är ju snarare så att de ger plus i statskassan. Omsättningsskatten för aktier är ju en ren förlustaffär för statskassan. Det är bara dumt. Så det kostar inget att genomföra? Kostar det ingenting, nej. Enligt Finansdepartementet så kostar det den skattesänkningen cirka 3,5 miljarder. Ja, det brukar stå i deras papper det där. Men om man lyssnar på andra som har uttalat sig, till exempel Odd Engström, vice statsminister, när han uttalar sig i de här frågorna, så håller han med om att det är förlustaffär för staten. Så alltså det är skatter ni kan ta bort direkt och det är skatter vi kan ta bort. Det är skatter vi kan ta bort med en gång. Av den enkla anledningen att detta leder ju till att aktieaffärer förskjuts till andra länder. Istället för att det då sker handel till exempel på Stockholmsbörsen, så sker det då handel i London med svenska papper. Vems intressen ligger det i? Det ligger inte i Sveriges intresse. Finns det fler skattesänkningar som ni kan tänka er genomföra utan att finansiera dem genom besparingar? Ja, vi finansierar dem, för de träder ju inte i kraft omedelbart i och för sig. Men i stort sett, det vi gör omgående är också det vi har talat om, förmögenhetsskatten på det arbetande kapitalet i de små företagen. Det tror jag betyder oerhört mycket för att ge en signal om en ny inställning till småföretagen och få fart på det. Så det ligger också mycket, mycket tidigt. Det är under hösten som vi lägger det förslaget. Så detta är någon slags dynamiska effekter som följer av era skattesänkningar? Där har du utan tvekan dynamiska effekter på de skatterna. Varför har ni inte räknat med större dynamiska effekter i det här skattesänkningsprogrammet? Vi har räknat med de dynamiska effekter som vi tycker är realistiska. Sen kan man alltid göra fantasiberäkningar. Det finns ju andra som ägnar sig åt de sakerna i svensk politik. Men vi står med bägge fötterna på jorden när det gäller de här beräkningarna.
Hur stora dynamiska effekter är det realistiskt att räkna med i de skattesänkningar som ni har föreslagit? Ja, det beror ju på. Det är väldigt mycket olika för de olika skattesänkningarna. Om du tar momsen så är det ju inte... Om man tar en totalsumma, 30 miljarder. Hur mycket av det som ska finansiera sig själv så att säga, genom dynamiska effekter? Ja, det är ju inte så mycket. Det är ju framförallt de här skatterna vi diskuterade nyss. Det vill säga på företagandet och det vi kallar kapitalskatter. Men vad ger de i dynamiska effekterna? Ja, de ger ungefär lika mycket som de kostar. Det är några miljarder som det handlar om i dynamiska effekter. Men om vi talar om den stora, breda skattesänkningen, om vi talar om momsen eller om vi talar om löneskatterna, så kan vi inte räkna med några avgörande dynamiska effekter, utan det handlar om att spara. Och nu så ska vi då återgå till de här inspelade frågorna och vi ska få en fråga här. Hur vill Moderaterna tillvarata de vanlottades, de icke-konkurrensdugligas intressen? Kommer de att få det tryggare och bättre med en moderatstyrd politik? I så fall hur? Jag vill gärna, Carl Bildt, att du nu svarar konkret, inte allmänt svävande och demagogiskt bestickande. Jag skulle gärna svara lite konkretare på Olof Buckas fråga om den var lite mer konkret. Men genom att vi ska ha en stat som ska hjälpa till när man behöver hjälp. Där ligger ju skillnaden lite i politisk filosofi. Att vi idag har en stat som lägger sig överallt där den kanske inte behöver lägga sig. Där säger vi det ska inte staten behöva ägna sig åt. Därför staten måste stå stark när vi blir sjuka eller när vi blir gamla. Eller när vi behöver omvårdnad av olika slag. Då ska staten, samhället vara starkt. Men det förutsätter att den koncentrerar sig på de uppgifterna. Men tror inte folk som är beroende av samhällets stöd idag blir oroliga när de hör att ni ska nedrusta en hel del? Ja, men samhället är vi alla. Om jag får göra den anmärkningen. Samhället är du och jag och Lars. Men om vi talar om det offentliga utgifter, offentliga stöd. Men det är viktigt att veta att samhället är vi alla. Medan staten, det offentliga, det kommunerna, det är en annan sak. Nej, jag tror att om vi tittar på till exempel sjukvården så är det viktigt att sjukvården är stark när vi verkligen behöver den. Att vi inte har den här kösituationen till exempel. Att man inte tar bort resurser från sjukvården på det sätt som har skett när landstingen har ägnat sig åt en massa andra saker. Man har expanderat byråkrati och sånt. Staten, det offentliga, måste stå starkt när vi behöver den. Men det förutsätter faktiskt att den är begränsad och inte ägnar sig åt en förfärlig massa andra saker. Så de som idag är beroende av det här statliga eller samhälleliga stödet, de ska få det även i fortsättningen? Ja, det beror ju på. Ja, ifall vi talar om de vi nu talar om. Sen hoppas jag ju att många ska kunna stå på egna ben. Vi har till exempel haft en utveckling de senaste 10 åren där antalet människor som är beroende av att söka bidrag, om det är socialbidrag eller bostadsbidrag eller vad det nu är, har fördubblats antalet hushåll. Tycker jag inte är bra. Jag skulle gärna vilja vända på den utvecklingen och kunna säga om 10 år att det är färre som är beroende av att kunna söka bidrag. Eller att behöva söka bidrag. Att det är fler som kan leva på sin lön och fler som kan leva på sin pension utan att behöva söka bidrag. Fler måste kunna stå på sina egna ben i ert samhälle. Alltså. Ja, man ska kunna leva på sin lön och man ska kunna leva på sin pension utan att behöva söka bidrag. Det tycker jag är viktigt. Och där ska vi få en fråga till. Numera så räknas ju till kulturen både schack, matlagningskurser, fotboll, släggkastning och så vidare. Och den traditionella etablerade teatern har utarmats. Så min fråga är, hur kommer statens engagemang att bli för de etablerade traditionella teatrarna? Och då vill jag inte ha ett traditionellt politikersvar, utan jag vill ha ett svar som vi alla väljare kan förstå. Du ska få ett starkt och konkret svar. Vi vill ha ett starkt stöd till det som nu är aktuellt, det vill säga nationalscenerna. De är en mycket viktig del av det svenska kulturarvet och de slår vi vakt om. Fast i valmanifestet så står det faktiskt så här att vi vill minska institutionernas och de enskilda kulturskaparnas beroende av offentliga bidrag och subventioner. Det är riktigt. Men du talade, frågan var ju mycket konkret från Anneli Allank och det är nationalscenerna där hon arbetar. Så de ska få mer pengar, andra institutioner ska få mindre pengar? Ja, det där handlar ju mycket om kulturrådet och sånt här. Där vi tycker att kulturen ska, ja det gör det.
Kulturrådet tycker vi inte egentligen behövs, utan de pengarna kan fördelas på ett annat sätt så att vi får mer av oberoende. Vi tycker inte att det är bra att för mycket av kulturen är beroende av olika typer av statliga institutioner. Men det som står här är ju att institutioner och enskilda kulturskapare ska bli mindre beroende av offentliga bidrag och subventioner. Det betyder väl att de andra då, som inte jobbar på operan och nationalscenerna, de ska få mindre statliga pengar? Ja, eller de ska få ökade möjligheter att få andra pengar. Det är ju också en central del av vår politik, att vi har velat få fram pengar från andra ställen för att stödja kulturen. Och för att det står också där, tror jag, om jag inte missminner mig, att vi ska ha bättre ekonomiska möjligheter för de egenföretagare som kulturskapare ofta är. De har ju drabbats nu av skatteomläggningen och ofta fått det mycket kärvare. Oavsett om det är gallerier eller om det är författare eller om det är målare eller vad det nu är, så har de fått det mera besvärligt, och det ska vi försöka rätta till. Men nationalscenerna, som frågan egentligen handlar om, som jag uppfattar den, de står vi starkt bakom. Hur snabbt, Carl Bildt, kan en borgerlig regering få ner arbetslösheten? Det törs jag inte säga idag. Därför att ökningstakten av arbetslösheten är nu så väldigt kraftig. Att jag tror att kraften i nedgången är så stark att det kommer att fortsätta neråt under ett bra tag. Så det blir fortsatt hög arbetslöshet med en borgerlig regering? Ja, det kommer att bli, om vi nu antar att vi får en borgerlig regering i oktober, så kommer arbetslösheten att fortsätta att öka under hela detta år. Jag tror att den kommer att fortsätta öka under nästa år också. Vi har ju fått olika ekonomiska prognoser och bedömningar under den senaste veckan. Och alla ekonomiska prognoser som har publicerats överhuvudtaget talar om en kraftig uppgång av arbetslösheten som en följd av den ekonomiska kris vi har försatt. För att det finns ingen vändpunkt i sikte. Men vi måste åstadkomma en vändpunkt. Och det är därför Ny start för Sverige är så viktig. Ju snabbare, ju kraftfullare vi sätter in Ny start för Sverige, ju snabbare får vi vändpunkten. Men jag tror vi talade om politiken med tidsperspektiv. Jag tror att vi måste inrikta oss på att också nästa år blir ett mycket, mycket tufft år på den svenska arbetsmarknaden. Det är därefter vi kan börja att vända detta och få fram de nya riktiga jobben. För att då mildra effekterna av denna arbetslöshet, vad vill ni göra för? Får vi sätta in hela den arsenal av arbetsmarknadspolitik som är. Vad det nu är. Regeringen har ju försökt med vikariat och så vidare. Det har väl inte varit någon jättesuccé, va? Men det är arbetsmarknadsutbildning, det kan vara beredskapsarbeten, det är olika insatser. Det tror jag är viktigt, det tror jag är nödvändigt. Men samtidigt, det är inte det som skapar de nya riktiga jobben. Men i just det här läget då, så måste man ha det. Ja, och då är det ingen större skillnad mellan en moderatledd regering och socialdemokratisk regering? Det har ju inte varit det hittills. Det har varit en skillnad att vi har varit lite skeptiska. Ta det här med vikariaten som regeringen blåste upp till en stor sak i våras. Då vi sa att det kommer inte att bli någonting. På den punkten har vi fått rätt. Det blir mest byråkrati. Jag tror de har fått fram 300 platser eller någonting sånt där. Men att när man har hamnat i eländet och den tragedi som arbetslösheten är, måste sätta in arbetsmarknadspolitiska insatser. Nej, det tror jag nog att vi gör. När det gäller arbetsmarknaden i ett sånt här läge fungerar inte de fria marknadskrafterna? Jo, det gör de ju i och för sig. Men de behöver assistans då av statliga insatser? Nej, det är inte fråga om assistans. Det är ju mer fråga om sociala insatser för att hjälpa människor som faktiskt har drabbats av en felaktig politik eller av en besvärlig ekonomisk situation. Utan det vi ska göra i det här sammanhanget, det är två delar av politiken. Den ena delen är ju den offensiva, att skaffa fram de nya riktiga jobben. Och de nya riktiga jobben kan bara komma i företagen, framförallt i småföretagen. Och det kräver att vi lägger om ekonomisk politik. Det här som Allan Larsson tycks tro, eller Ingvar Carlsson, att man bara kan sitta still utan att göra någonting åt att arbetslösheten ökar och att det slås ut industri i det här landet. Det är fel. Det måste läggas om politik. Men samtidigt som jag sa, det tar tyvärr tid innan denna politik får effekt. Och under mellantiden så måste vi sätta in hela arsenalen av arbetsmarknadspolitiska insatser. Så även i ett moderatstyrt Sverige så måste staten in och agera städgumma om arbetslösheten är hög? Ja. Det måste man. Det är ett ansvarstagande vi har. Sen kan vi diskutera nivån och vi kan diskutera detaljer i detta, men i den principiella frågan tror jag inte det råder några delade meningar. Finns det någon nivå på arbetslösheten som är acceptabel i en marknadsekonomi? Nej, det blir ju lätt sådana här makroekonomiska resonemang. Varje person som blir arbetslös är en tragedi. Och en förlust. Det är en tragedi självfallet för individen som inte får utlopp för sin vilja att arbeta. Man vill arbeta. Och det är en förlust för oss alla. Men många ekonomer anser att ett par procents arbetslöshet inte är någon egentlig arbetslöshet. Nej, det är lite beroende på arbetstidens längd. Alltså arbetslöshetens längd. Det är ju diskussionen om friktionsarbetslöshet. Va? Ifall du har en ekonomi som går jättebra,
där det är nya företag som växer upp hela tiden och de gamla läggs ner, så är det klart att du får en visst mellanrum där man söker nytt jobb några veckor. Ja, det är ju inte mycket hetsa upp sig över. Men det vi nu diskuterar, det vi nu håller på att hamna i, det är ju en omfattande avindustrialisering, utslagning av industrikapacitet med risk för stor långtidsarbetslöshet. Och det är en helt annan situation. För att arbetslösheten, bara fullföljer jag smaget, att arbetslösheten är ju en förlust för oss alla. Alltså det välstånd och den som vi har som nation, som folk, det är ett resultat av allas arbetsinsats. Och när då allt fler står utan möjligheten att arbeta, så drabbar det dels dem, men också oss alla. Det är förlust för oss som nation när arbetslösheten ökar. Vi ska byta ämne. Är Moderaterna för marknadshyror? Nej, inte om du talar om den diskussion som nu är som rör storstädernas innerområden, så är vi inte det. I ett partiprogram så står det att marknadsprissättning ska successivt ersätta bruksvärdesprincipen. Ja, det var det där, det partistämman 1984, hösten om jag inte missminner mig. Ja, det är ett gällande partiprogram. Nej, då har vi nog beslutat att skriva om det där på senaste partistämman i Linköping. Så det står inte om marknadsprissättning i det nya partiprogrammet? Nej, vi har inte skrivit om det än, va? Men vi har fattat beslut, och det fattades ett beslut på partistämman i Linköping om just detta också, för där var frågan uppe till diskussion. Men vi ska inte gå efter vad som står i partiprogrammet då? Jo, du ska gå efter de beslut som är fattade på partistämmen, men som du väl vet så läggs den ena partistämman till den andra och politiken utvecklas ständigt. Det här är ju ett problem på, alltså den diskussion som är, handlar ju egentligen om, vad ska jag säga, 20% av bostadsmarknaden eller någonting sånt där. På 80% av bostadsmarknaden så har vi ju mer eller mindre marknadsprissättning, det är villor, det är bostadsrätter. Men nu talar vi om hyresrätter. Nu talar vi om hyresrätter i storstädernas innerområde, egentligen ingenting annat. Det är där vi har problemet. Där måste man ha ett bruksvärdesystem ungefärligen som det vi har. Vi har ju diskuterat att lägga in lägesfaktorn lite tydligare, men någon typ av sådant system, det måste man ha, för att annars får man orimliga effekter. Men det betyder alltså att ni säger definitivt nej till marknadshyror. Ni vill ha kvar bruksvärdesystemet? Ja, vi vill ha kvar bruksvärdesystemet. Det har vi aldrig sagt något annat, därför det är en förutsättning för besittningsskyddet. Och det har betydelse egentligen enbart i de stora städernas innerområden. I övrigt så är ju villor och bostadsrätter och större delen av bostadsmarknaden i huvuddelen av landet, är ju detta inte något avgörande problem. Men innebär detta då att en borgerlig regering kommer inte att göra så mycket åt hyrorna, så att säga? Det kommer varken stiga eller sjunka, eller? Jo, det hoppas jag att vi kan göra. Min ambition, om du tittar på vårt valmanifest, så vill vi ju sänka fastighetsskatt. Och anledningen till att vi vill sänka fastighetsskatten, det är ju att vi har haft en hiskelig utveckling av hyrorna under de senaste 3 åren. Alltså i snitt har väl hyrorna gått upp med, vadå, 50% eller någonting. Och hur mycket kan du lova att de går ner nu om ni sänker fastighetsskatten? Om vi sänker fastighetsskatten med en tredjedel som vi föreslog för 1 år, va? Sen får man ju gå vidare, så är det väl en 100-300 kronor på hyran per månad om man gör det. På normal trea då, eller vad räknar du på? Ja, det är på, ja. Carl Bildt, kan du acceptera att AP-fonderna köper aktier på börsen om styrelserna i de här fonderna inte utses av regeringen? Du syftar på den här färmska propån, eller? Ja, det här är en allmän fråga. Utan... Nej, svaret är nej. Därför att det blir ju i alla fall någon typ av sådär politiskt fackligt elitstyre. Så inte ens om aktieköpen då sköts av professionella placerare och regeringen inte har något inflytande, så inte ens då ska fonderna förhandla på börsen? Nej, det blir för stor maktkoncentration. Och det förslag som nu ligger, jag vet inte riktigt vilket förslag ni diskuterar, men det förslag som nu ligger från regeringens sida, socialdemokratins sida, det är ju att de här enorma, gigantiska fonderna, de ska ju styras av fondfullmäktige som är fullpackade med fackliga och politiska funktionärer. Och det tror jag, det leder bara till elände. Det blir en sällsynt maktkoncentration, det blir en förstelning av vårt näringsliv. Och det innebär ju en socialisering som jag tror kommer att driva företagsamheten utomlands. Men redan idag har 4:e och 5:e AP-fonden möjlighet att köpa aktier? Ja, det tycker inte jag är något vidare bra. Kommer du att verka för att detta upphävs då, den möjligheten, om det blir en borgerlig regering? Ja, nu finns de där, men min förtjusning i dem är mycket begränsad. Vi var motståndare till, vi förde ju en hård ideologisk kamp, Ingvar Carlsson, om den 5:e fonden här för några år sedan. Det står på vårt program att om vi vinner så ska vi se till att löntagarfonderna avvecklas omgående. Vi har till och med sagt att vi tror nog att vi kan få stänga kanslierna redan till nyår. Så att det är klart att vi ska avveckla den här typen av kollektivt ägande. Är det storleken på fonderna det handlar om då, snarare än ägandet och styrelsen av vem som utser representanter? Nej, det är väl det här statliga inslaget, så att säga. Det är socialism. Det är statlig kollektivism.
LO har ju väldigt mycket pengar. Eller hur, de har det i konfliktfonder och sånt. Det uppfattar jag väl som fullt naturligt om de köper aktier för det. För det är ju deras så att säga, vanliga medel. Men här handlar det ju om att man tar medel med skatt. För att alla de här pengarna är ju skattepengar på ett eller annat sätt. Och sen beslutar regering och riksdag om att man ska använda dem för att socialisera ägande i näringslivet. Och så tillsätter man på ett eller annat sätt politiskt fackliga styrelser som ska sköta företagen. Detta är en socialisering. Ja, men frågan var om regeringen inte tillsätter styrelsen. Ja, vem ska då tillsätta dem? Till exempel arbetsmarknadens parter. Jo, men då går vi ju från demokrati. Alltså då är det korporativism. Det är en annan typ av styrelsesätt. Och jag är en demokrat, jag vill inte ha korporativism. Om jag har förstått vad du menar, därför att du menar fortfarande att det är offentliga organ. Va? Det är pengar som kommer in via skatt och sen skulle vi överlåta dem åt de fackliga organisationerna utan att regering och riksdag skulle ha något inflytande. Det är korporativism. Och det är ju om möjligt ännu värre. Men om det var stora privata pensionsfonder det handlar om, då skulle de kunna få göra såna här stora placeringar på börsen? De blir ju aldrig så stora. Det är det som är den avgörande skillnaden. Men om vi hade ett helt privat pensionssystem istället för AP-fonderna och de var placerade på börsen? Du menar att du avvecklar ATP-systemet och kör ett premiereservsystem? Rent principiellt så att säga, är det att om det nu är så att om de vore privata istället, vore det mer acceptabelt ur din synvinkel? Inte om de vore så här stora. Självfallet inte, för det skulle ju bli samma eländiga maktkonstellation. Vad går gränsen? Hur stora får de vara? Ja, det vet jag inte i och för sig, men sedan är ju avgörande skillnaden är ju detta med att det är statliga. Socialism är statligt ägande och politisk styrning av företagsamheten. Och det vill vi inte ha. En helt annan sak är om du har en marknad där det uppträder olika aktörer. Det kan vara försäkringsbolagen eller det kan vara enskilda ägare eller det kan till och med vara LO som placerar sina konfliktfonder. Men när du har statliga, stora organ som är pengar de tar in via skatt ägnar sig att köpa upp makten över företag, då är det socialism och det kommer vi aldrig acceptera. Men marknaden, aktiemarknaden säger att de behöver mer pengar, mer riskvilligt kapital och har inget emot AP-fondspengar om det är så att de inte styrs av staten. Ja, de får ju riskvilligt kapital via obligationsmarknaden. Det är inte de behöver nytt kapital. Ja, de får ju via obligationsmarknaden. De lånar ju pengar. Nu går huvuddelen av AP-fondspengarna i sig till bostadsmarknaden och hjälper till att vi bygger bostäder. Tar man bort dem därifrån så riskerar det leda till att det blir dyrare. Men sen, om du tittar på löntagarfonderna, för det här är exakt samma argument som anfördes för 10 år sedan när löntagarfonderna infördes. Och de sa att näringslivet behöver riskvilligt kapital och varför kan inte löntagarfonderna hjälpa till? Det har de ju inte gjort. Jag tror att det är 89% av deras pengar som de har använt för att köpa gamla aktier av gamla ägare. Alltså om Lars och Helena, om ni har varsin aktie och jag är löntagarfond. Om jag köper den aktien av er för att utöva den makten så inte får företagen mera pengar för det. Då får Lars och Helena mera pengar och det är ju bra för er. Men det ger ju inte ett skvatt mera till näringslivet och dess utbyggnad av industriell kapacitet. Och så har det blivit med löntagarfonderna. De har dränerat företagen på pengar via vinstdelningsavgifter och löneskatt. Och de har använt det för att så här, byta ut ägare i företagen. Och det har blivit socialism och elände och har begränsat svensk företagsamhetsutveckling. Ska svenska språket vara ett av de officiella språken i EG om Sverige blir medlem? Ja, det ska det. Hur ska det gå till då? Ja, det är bökigt redan som det är, det håller jag med. Men och jag funderar på frågan, jag har faktiskt diskuterat den lite både nere i Bryssel och Strasbourg. Och i början så var nog min inställning att låt oss vara generösa på samma sätt som Nordiska rådet fungerar. Där vi ju talar norska, och danska och svenska om vartannat och det är ingen större skillnad. Så kunde vi göra det med ett nordiskt språk i EG, men jag tror inte det går. Av den enkla anledningen att de officiella språken är ju av betydelse för alla författningstexter och lagtexter. Vi måste ha lagarna, vi måste ha författningarna på juridisk svenska, så det måste bli ett officiellt språk. Borde man inte klargjort detta då i samband med att man ansökte om medlemskap? Ja, klargjort och klargjort. Det kunde man väl i och för sig gjort. Är det någon som har frågat så har jag klargjort det där nere. Jag har varit nere och diskuterat detta. Om det nu har någon officiell betydelse i sammanhanget. Jag tror att alla tar för givet att svenska blir ett officiellt språk. Alla de länder som har kommit in hittills har fått sina språk som officiella språk. Och detta är också en förutsättning. Va? I och med att EG är ju inte bara att man pratar, utan EG innebär att man fattar beslut om direktiv och lagar faktiskt. De lagarna ska kunna tillämpas i svensk domstol. Och i svensk domstol tillämpar man lagar på svenska. Så detta ska vara ett villkor för ett svenskt medlemskap? Att svenska språket blir ett officiellt EG-språk? Ja, detta är ett villkor. Jag ser det som en självklarhet, men vill du formulera det som ett villkor så är jag mycket gärna med på det.
Är det bra att det svenska beslutet om att söka om medlemskap i EG har fattats utan någon egentlig debatt? Nej. Jag hade gärna sett att man hade haft mera debatt om det. Och jag har efter ringa förmåga under åtskilliga år försökt att bidra till denna debatt. Men det hävdades ju länge att man inte fick diskutera detta. När jag uppträdde i riksdagen och Bengt Westerberg uppträdde i riksdagen så möttes vi av den ena bambullan efter den andra. Och sen kom plötsligt som lite av en fotnot i ett krispaket när valutan rann ur landet så vände socialdemokratin och blev plötsligt för. Finns det några negativa effekter av ett medlemskap som inte har kommit fram i debatten? Jag tror att negativa effekter, jag tror att vi kommer få såna här diskussioner som till exempel den vi nu har om snus. När man upptäcker vad EG-integrationen faktiskt innebär, för den innebär väldigt mycket på de olika områdena. Och i och med att man då är oförberedd så kan det leda till en del mer oordnade debatter. Det hade varit bättre om vi hade diskuterat, bara för att gå tillbaka 3 år, förra valrörelsen, för 3 år sedan, då jag sa att Europafrågan blir en av de stora under de kommande 3 åren. Det var bara jag som sa. Det var bara jag som talade om det. Socialdemokraterna sa icke en stavelse om EG eller om Europapolitiken i den valrörelsen. Och det är klart att det hade varit mycket, mycket bättre om vi då hade gått ut och ärligt redovisat vad vi vill och vad som skulle komma. Europa var statt i förändring och det kunde man väl ha insett då. Och på samma sätt är det viktigt, tycker jag, i denna valrörelse att vi diskuterar vad de kommande 3 åren innebär i Europapolitik. Svenska Dagbladet har kritiserat EG-debatten och kallat den för att talat om den enfaldigt positiva EG-bilden. Ja, jag har också... Du har stått för enfallen? Nej, det är inte, jag har inte stått för den där formuleringen heller. Men jag har i annat sammanhang när jag skrivit om detta så har jag också varnat för tron att EG löser alla våra problem. Det finns en sån tendens i debatten, inte minst på den borgerliga kanten. Kommer motståndet mot EG att öka när folk vet mer om EG? Ja, jag tror att det kommer gå, i vågor. Jag tror att vi kommer gå igenom olika faser i EG-debatten. Men låt mig säga det att... För att följa Helenas fråga, för jag tycker den är viktig. EG löser inte våra problem. EG ger oss en stor möjlighet att lösa våra problem. Men det kräver också att vi är beredda att förändra vår politik och se möjligheterna i detta. Men vi får inte gå in i EG med en sån här defensiv attityd att allting är farligt och allting ska värnas och ingenting får förändras. För då kan vi få problem. Utan vi måste gå in i EG med en stor öppenhet och viljan till förändring och viljan att lyssna och viljan att utnyttja möjligheten. Och då kommer vi bort från det där som, vad var det? Enfaldigt eller vad det var Svenska Dagbladet skrev. Ni vill ha en folkomröstning om EG i samband med nästa val 1994. Mm. Borde man inte folkomrösta nu då innan egentligen riksdagsbehandlingen fortsätter? Nu befinner vi oss mitt uppe i processen. Jag lekte ju ett tag med tanken och den framförde jag ju också offentligt om jag inte missminner mig att vi skulle ha folkomröstat före om vi skulle gå in med en ansökan eller inte för att låsa upp de bindningar som då var. Nu gick ju det tåget förbi med rasande hastighet när svängningarna började inträffa inom socialdemokratin. Och då var jag först ut och sa att en folkomröstning är en demokratisk hederssak. Och då föreslog jag att vi skulle ha det i samband med riksdagsvalet om 3 år. Men Carl Bildt, om det blir så att motståndet mot EG ökar i takt med att kunskapen växer så att säga, och det blir så att en folkomröstning säger nej till ett medlemskap, vad händer då? Då är det nej. Vi är en demokrati. Och då avbryter politikerna alla kontakter och säger nej tack? Ja, då blir det som i Norge. Men för att i Norge hamnade ju den situationen. Men jag är fullständigt övertygad om att ju mer man lär sig och ju mer vi alla kommer i kontakt med EG, ju mer positiva kommer vi till slut att bli. Och alla de folkomröstningar med ett undantag, Norge 1972, alla de folkomröstningar som har varit om Europapolitiken, om den europeiska integrationen i alla europeiska länder under de senaste 20 åren, har slutat med ett entydigt ja. Det här är inte bara en formalitet alltså, utan det är ett verkligt demokratiskt instrument på vägen mot EG. Det är ett demokratiskt instrument. Jag tycker att detta är en så stor historisk förändring för Sverige att det är närmast ett demokratiskt anständighetskrav att ha en folkomröstning. Jag tycker också att det är viktigt att var och en av oss som är med och fattar detta beslut, det får inte bara bli så att det är några herrar som svänger plötsligt i Stockholm. Utan vi ska alla vara med och fatta det avgörande beslutet efter det. Att vi har bedrivit förhandlingarna och efter det att vi har lärt oss mycket mer. Och med det, Carl Bildt, säger vi tack till dig och tack för oss ikväll. Och jag kan bara tillägga att nästa utfrågning i Kanal 1-serie kommer på torsdag och då är det Olof Johansson som frågas ut. God afton.
Ni som vill ställa frågor till Carl Bildt kan nu börja ringa till Riksradions telefonväkteri. Det börjar klockan 21.30, alltså om en halvtimme i P1. Och det finns två telefonnummer dit. Det är 08 22 40 80 eller 24 15 00. Alltså nummer 22 40 80 eller 24 15 00. Det här är Kanal 1. Vi sänder Aktuellt måndag. På afton, det här är Aktuellt ikväll. Mer makt åt republikerna i den nya Sovjetunionen. Gorbatjov sitter kvar, men hans makt blir kringskuren. Allt fler exekutiva auktioner, bankerna gör jätteförluster och erbjuder nu goda villkor för småhusägare i kris. Vilken familjepolitik är fördelaktigast för dem? Överraskande resultat i Aktuellt undersökning. Älgjakten viktigare än valet. Vi besöker byn där soffliggarna är i majoritet. Och börschefen utreder penserkraschen och Nobelchefen talar ut i A-ekonomi. En union av suveräna stater. Ja, så blir den nya Sovjetunionen enligt det förslag som idag lades fram vid folkkongressen, landets högsta lagstiftande organ. Idag samlades den för första gången sedan statskuppen och det blev för att göra slut på den gamla Sovjetunionen.